Tallet 39, da har vi g av x, som funksjon beskriver tildes inntjenede lønn i kroner for x dagers arbeid. Så skulle vi bare tenke på hva det her 8 innebærer. Og x dagers arbeid, så betyder det. Så vi har g av x, så betyder x, så 8 dagers arbeid. Altså lønn i 8 dagers arbeid. Da rekner man den her. I B då, vad gör man? Då har vi 15 dagars lön. Och sen vi dividerar också med 15. Det kan hända att tilde har inte månadslön. Så han får timlön. Så det beror på hur mycket hon har jobbat under dagen. I 15 dagar då. Så hon vill kanske räkna hur mycket hon tjänade i snitt varje dag. Så kan man göra den här. Alltså lönen i 15 dagar dividerat med hur många dagar har man jobbat. Då får man en snittlön varje dag.